Det är den 20 januari 2014 och det här är Gamerfeed. Namco Bandai har en läcka. Misstänker vi i alla fall, då vi tidigare idag kunde läsa hela den 38 punkter långa achievement-listan före kommande Dark Souls 2. Du får en achievement första gången du dör. Är det någon som inte kommer lyckas få den, tro? Hela listan får du gå upp själv då vi inte vill spoila något för någon. Focus Home Interactive och Frogware Studios, utvecklarna av det senaste Sherlock Holmes-spelet, utannonserade i helgen att de arbetar på en uppföljare till rollspelet Call of Cthulhu, eller hur ni vill uttala det. Utöver det så vet vi egentligen inte så mycket mer än att Frogware sagt att de lovar på heder och samvete att vårda arvet av det H.P. Lovecraft-inspirerade spelet. Innan vi rundar av det här avsnittet vill vi veta vad det är du där ute vill se för slags nyhetsrubriker i det här programmet och vilken typ av nyheter tycker du vi ska fokusera på. Skriv här nedan i kommentarerna så syns vi igen imorgon klockan 18.00. Och en fortsatt trevlig kväll!